Varför är det 0 hertz i det här spelet? Hej Felix. Var är security? Jag kommer ut och ser tre grabbar stå och glo bakåt. Sluta göra det med mig. Ska döda de här som ligger där ute? Varför har vi inga? Nej! Har... Oh my... Vad är det som fucking händer? Maxa. Ah! Han kollar på mig. Ta tröjan. Varför kan inte jag... Jaha, jag är casing mode. Men jag vill inte vara i casing mode. Dra på masken. Nej, Martin! Martin! Gå och öppna dörren, Martin. Men jag vet inte vart jag är en sak. Det är en portung gubbe. Jag är på väg. Jävla dumt. Nej, han ser mig! Men... Bort. Där är det. Woppa Gangnam Style. Kan du döda honom åt mig? Nej, men vad gör du? It's a guard. Men Felix, varför reviver du mig inte? I'll be you. Men du kan inte döda den reviver mig. Är det svårt att Felix mick så här reagerar, men det kommer ingen ljud. Nu men det är en fläck. Vänta, jag ska bara hämta en snopp.